Havet. Havet har inga årstider. Det här skulle kunna vara en fin dag i februari. En katastrofal men ändå rätt normal midsommarafton. Eller en helt vanlig måndag i oktober. Men det är det inte. Det är december. Och jag har svårt att hitta den där sköna julstämningen som jag vill ha. Och det är jag nog inte ensam om. Memory.
Christmas Day. Hösten kom och gick. Nu har snart alla löven fallit från träden. Nakna nervsystem sträcker sig mot himlen efter ljus i denna mörka årstid. I allén vid Maria Munthe envisas några italienska alar med att behålla kläderna på. Det är väldigt fint, men det påminner mer om sommaren än om julen. Jag vill ha en helt annan stämning. Blinkande ljus och bjälleklang. Bjälleklang, bjälleklang, hördes dingelidong. Ja, jag vet inte. Man har väl inte roligare än man gör sig, antar jag. Dashing through the snow in one horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Hej Ystadbo, jag heter Peter Lund och är korpschef i Ystads frivilliga bärgningskorps. Jag heter Lars Lindsjö och är sekundchef i Ystads frivilliga bärgningskorps. Med den här filmen vill vi tillönska alla en riktigt, riktigt god jul. Och ett gott nytt år. Så här ser min julstjärna ut. En sån ska man ha, för det är tradition. Och det är fint med traditioner. Den är ju lite gammalmodig kanske. Varje år funderar vi på om vi ska byta ut den mot någon ny, häftig variant. Det finns ju så många fina och roliga. När jag var liten så fanns det bara en sort. En röd och gul i papp för 9,75 på Epa. En sån hade nästan alla och det gick så bra så. Men sen så tänker vi på att den vi har ändå kommer ifrån svärmor och då får den hänga kvar. Sen är det ju frågan om när den ska vara tänd och när den ska vara släckt. Min kära flickvän tycker att man ska spara på elektriciteten och ha den släckt på natten, för då ligger ju ändå alla och sover, så då kan ju ingen se den. Det låter ju klokt. Jag däremot
vill gärna ha den tänd på natten så att den kan lysa fridfullt över mig när jag ligger och sover. Det där diskuterar vi varje år. Det är fint med traditioner. Hej där ute! Här sitter jag i mitt vardagsrum. Alldeles tomt är det. Och jag sitter och tänker tillbaka på julen 2018. Då hade jag och mitt band Lupen Lill en julkonsert här hemma. Och det var fullt av folk i vardagsrummet. Och det var trångt och det var varmt och det luktade glögg och var jättemysigt. Och den kvällen spelade vi in en julvideo här också. Det känns ju jättekonstigt nu det här med så mycket folk, fylla vardagsrummet med folk. Men det var underbart mysigt och vi tänkte att ni skulle få se den nu. Och med den vill vi skicka en hälsning ut från oss till alla där ute. Att hålla ut den här tiden, komma tillbaka, ha en mysig och god jul och ta hand om varandra. Swaddling, oh, the Prince of Peace. The wheel starts turning, torches start burning, and behold, wise men journey from the east. How a little baby boy brings the people so much joy. Son of a carpenter, Mary carry the light. This must be Christmas, must be tonight. A shepherd on the hillside, where over my flock I abide. On a cold winter night, a band of angels sing. In a dream I heard a voice say, fear not, come rejoice. It's the end of the beginning, praise the newborn King. How a little baby boy bring the people so much joy. Son of a carpenter, Mary carry the light. Christmas must be tonight. I saw it with my own eyes, written up in the sky. But why a simple herdsman such a sight? And then it came to pass, he was born in life. Right below the star that shines on high. How a little baby boy bring the people so much joy. Son of a carpenter, Mary carry the light. This must be Christmas, must be tonight. Mary carry the light. This must be Christmas, must be tonight. Be tonight. Be tonight. Be Det här är Susanne på Bosättningsmagasinet i Ystad och jag önskar en riktigt god jul. Sommaren har sina blommor och julen har sina. Men varför firar vi jul? Kan man fråga lite ilsket när man står mitt uppe i julstädningen. Varför firar vi jul?
undrar barnet nyfiket när det ska gå och lägga sig. Och helst av allt vill att det ska vara julafton nu, nu, nu. Ja, varför? Det tänkte jag försöka svara på. Deck the halls with boughs of holly, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Tis the season to be jolly, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Don we now our gay apparel, fa-la-la-la-la-la-la-la. Fry the ancient yuletide carol, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. See the blazing yule before us, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Strike the harp and join the chorus, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Follow me in merry measure, fa-la-la-la-la-la-la-la. While I tell of yuletide treasure, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Fast away the old year passes, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Hail the new year, lass and lasses, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Sing we joyous all together, fa-la-la-la-la-la-la-la. Heedless of the wind and weather, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Deck the halls with boughs of holly, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Tis the season to be jolly, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Don we now our gay apparel, fa-la-la-la-la-la-la-la. Throw the ancient yuletide carol, fa-la-la-la-la, la-la-la-la. Jag är inte särskilt religiös. Men i julevangeliet så står en ung havande kvinna i fokus. Och i vackra Löderups kyrka är det precis vad jag möter. I sång. Det känns ju lite speciellt. Nu sover stad, nu sover land. Och överallt står snön i brand. I natt kan inget kväva eller kuva. Och stjärnorna de blänker matt på himlen som en hemlig skatt. I det tysta hörs ett tempat Halleluja.
Vi har firat jul långt innan det var en kristen högtid. Och det har man gjort över hela världen, var och en på sitt sätt. I det gamla Rom hade man Saturnaliefesten i december, då slavar och ägare bytte plats och man gav varandra presenter. I det antika Persien firade man solguden Mitra. Det gemensamma för alla har varit firandet av solens återkomst. När allting vänder och mörkret går mot ljus igen. I juletid så tog man förr i tiden gärna in ett litet träd i huset som man smyckade vackert. Traditionen att det skulle vara just en gran kom mycket senare, från Tyskland. Men nog är det något speciellt med just grandoften för att få igång julstämningen. Julgransförsäljaren sågar vant så att granens fot blir precis lagom lång och en ung skogshuggare tar skickligt hand om resterna. Om de gamla skogsarbetarna skaldade Dan Andersson mycket vackert i helgdagskväll i timmerkojan. Vårt längtande veket ur sotiga bröst vi bekymmer snöskör i där vi är en, vi har kött, vi har brännvin till tröst. Här, här, djupt i skogarnas rum sjung Björnbergs jord med din fullaste hals om kärlek och rosor. Stäm fiolen, Blågren och spela en vals för spökblåa månlysta små. Det är min efter min till lador och ljus när frosten går tjur. Här är lustigt i stockeldens gula ljus som darrar i nattens vind. Du är fager, Blågren, i eld
du gnider din svarta fiol. För mat och för den vin du glömt all nöd. Där du sitter i grytan min, en baron i din morfinskull. Se fast åren har garvat i ditt sega skinn, i ditt sot är du ung som en gud. Och varje Fors Fredrik, du skrattsande man som vill alla rusningar väl. Kom sjung om din ungdomssyn om du kan, och ett skål för din gosse själ. Och när morgon gunnens stjärnor blekna moder, och när ångorna stelna till is, och när dagningen skälver på myr och sjö, vi sova på doftande ris. Ja, då sova vi alla på granistund, drömma om bleka öron och starka och vända oss manligt och lugnt medan elden falnar. Det blir mycket musik i den här filmen. Och vad vore livet utan musik? Jag hoppas att jag får möjlighet att spela och sjunga även när jag blir gammal. Men det där vet man ju aldrig. I Ystad kommun har man faktiskt ett projekt som man kallar Musikmöten i hemmet. Som syftar till att kunna erbjuda just musikupplevelser i hemmet. Gitte Pålsson har en halvtidstjänst som musikterapeut. Och jag åkte med henne en dag för att hälsa på Börje ute i Svarte. Börje är arkitekt i grunden, men har spelat och sjungit i nästan hela sitt liv. Men när han drabbades av en stroke så kunde han inte längre spela gitarr. Jag har nu spelat och sjungit i åtminstone 70 år. Men jag är 85 ju. Så det har jag varit 15 år. För det stämde ungefär att börja ta gitarrlektion. Men det har aldrig blivit mer än så här att man spelar för sig själv och tillsammans med vänner och bekanta. Vi var ju ett gäng som träffades och hos varandra. Och där så spelade och sjöng vi damer och herrar om varandra. Det var mycket, mycket trevligt. Jag får säga att det är, jag saknar det alltså. Och som jag sa då, det är alltså när Gitte Pålsson tog kontakt med mig och talade om att hon skulle komma hit i det här som kallades för musik i hemmen, som hon skötte för kommunens räkning. Ja, jag visste inte vad det var, men jag tänkte okej, det är säkert någonting trevligt. Är det någonting med musik måste det vara trevligt. Och där kom då en från hemtjänsten som skulle vara med. Hon skulle förmodligen säga till sig jag inte. Så jag höll mig rätt upp. Och i alla fall så kom då Gitte och
talade om vem hon var och sen sjöng. Så spelade hon ju naturligtvis. Och jag sa ju ingenting till att börja med. Utan så småningom så sa hon, nu ska vi ta och sjunga också tillsammans. Ja, tänkte jag. Och då så gjorde vi så att hon talade om för mig vad hon tänkte att vi skulle sjunga. Och det, när det där var poletten ramlade ner så var det en bit som vi bägge kunde. Och det tyckte jag, det var ju okej, det var ju trevligt. Så vi gjorde, vi sjöng och vi spelade och hade väldigt trevligt tillsammans. Den som var med från hemtjänsten så sa Gitte till henne, du kan också sjunga. Oh nej, ska jag säkert inte göra så. Hon tyckte att det räckte att jag gjorde. Rudolf för röda mulen hette en helt vanlig ren som blivit kall om mulen. Där kom dess röda sken. Rudolf fick alltid höra se han oss i dimljus på att han blev led åt detta är en sak man kan förstå. Men en mörk julaftonskväll tomtefar han sa, Rudolf vill du inte säg med din mule lysa mig. Allt sen den dagen renen tomtens egen släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomtefar. Men när vi då hade sjungit den, spelat en halvtimme eller en timme sådär, så säger hon, Gitte, till mig, ja men detta går ju så bra så jag tror du får bli min assistent. När vi åker vi ut och så spelar jag, så fungerar vi bägge. Och så blev det ju. Och jag, som jag sagt innan, det är, jag blev ju ensam, min fru gick bort. Och det, jag tyckte livet var totalt meningslöst. Och så får jag detta och lär känna Gitte. Och det är alltså världens luft för mig. Jag tycker att livet återvände. Jag fick liksom ett innehåll i mitt liv. Och sen åkte vi ut på äldreboende. Bland annat. Och sjöng och spelade. Och folk tyckte det verkar som de tyckte det var trevligt. Så vi fortsatte. Ja, Gitte, hon var ju väldigt populär. Men hon hade fått med sig en gubbe och så tyckte de ju inte det var något fel på dig. Så hon... Ja, jag tänker ofta på den här. Här uppe i Svarta finns ju ett äldreboende. Och det var vi där uppe ett par gånger. Första gången vi var där så satt folk då. Det var ju som ett litet, en litet sal eller någonting. Där de satt runt väggarna men så var det tomt i mitten. Och där skulle jag ju sitta tillsammans med Gitte. Vilket jag gjorde och sjöng lite sådana här. Jag sjöng gärna Ruben Nilsson för jag tycker hans visor är så trevlig. Och Evert Taube. Och det var, folk kände ju igen det här så småningom. Fast de var ju, ja, gamla och gamla. De var ju inte mycket äldre än jag. Vi var ju ungefär samma ålder. Men det betyder ju att det de hade varit i sin ungdom och sjungit och spelat, det kom ju fram genom mig då ju. Och det betyder ju att de, plötsligt så såg man hur de började liksom nuna med och sjunga med. Och det verkar som att det här var trevligt. Och det var då det händer att det kommer en av de här äldre tantorna gående tvärs över golvet bort till mig. Och så säger hon, nu ska du och jag dansa. Ja, men så jag sitter i rullstol. Det gör ingenting, så hon körde runt mig i rullstolen i salen. Runt. Så det blev inte mycket dans, men det blev roligt i alla fall. Ja. Efter mitt besök hos Börje har jag en varm känsla i kroppen. I lugnet vid klosterdammen börjar faktiskt julkänslan spira. Och en tanke slår mig. Men för att kunna förklara den ska vi ägna oss åt lite ysta historia.
Här intill klostret hittar vi Ystads näst äldsta korsvirkeshus, Borgmästarehuset. Det här är ett av vår fornminnesförenings allra första hjältedåd då de räddade det från rivning 1907. Från början stod det faktiskt på Stora Östergatan i hörnet mot Pilgränd. Man plockade helt enkelt ner det, sten för sten, och byggde upp det igen på ny plats. Så gjorde man även så sent som 1952 med det här vackra huset intill konstmuseet, i folkmun ofta kallat Erik den XIV-huset. Ja, det har ingenting med Erik den XIV att göra. Det är istället så att det en gång i tiden stod på Stora Östergatan i kvarteret Erik på tomt nummer 14. På Stora Östergatan stod från början även den här fina byggnaden från 1640, Jens Jakobsens hus. 1911 var det rivningshotat, men räddades av vår fina fornminnesförening och renoverades och byggdes upp på nytt igen 1912 här vid Tvättorget. Jag kan bara önska att den omsorg och kärlek som vi ger våra äldre byggnader också ska tillkomma våra äldre människor. De har fortfarande mycket att ge oss alla. Hejsan! Mitt namn är Jan-Eve Svensson och jag ska spela en låt av Yngve Stor som heter Sjömanshjul på Hawaii. Samtidigt vill jag passa på och önska alla en god jul och ett gott nytt år. Jag är en ensam sjöman långt från svenska kustens sjö. Ska jag fira julen här? Ingen smyckad gran, ingen snö på juledag, och i solsken ligger båten här vid kaj. Det är julkväll här ombord, men jag längtar hem till nord, där det kära nu samlas vid helsmyckat bord. Salt i överflöd, så jag lider ingen nöd, men det lindrar ej hem med längtans glöd. Klockor ringa, julefriden in, klangen bringar ro i varje. Det är julkväll på Hawaii, från dess blomstermängda kaj längtar jag hem till vinter och snö. Längtar jag hem till vinter och snö. I Jens Jakobsens hus håller idag våra konsthantverkare till. Jag passar på att göra ett besök, för här finns mycket att titta på. Hej alla Ystadbor! Jag heter Mimmi Blomstedt och håller till på konsthantverkarna i Ystad. Och vi är ju 30-tal konsthantverkare här i huset. Så ni är välkomna in. Vi har öppet till dagen innan julafton och sen har vi öppet nästan hela nästa år. Så ni är välkomna in. God jul på er! På väg upp mot Stortorget passerar jag krukmakarens lilla fönster. Som vanligt är det fint pyntat och julkänslan puttrar på ännu mer. Ja, det är inte svårt att hitta scener att filma i den här stan, även om kameran trasslar ibland. Egentligen är det lite konstigt att jag gör den här filmen, för jag vet egentligen ingenting om att göra film. Men alla är vi ju barn i början. Det var även lilla Evelina Andersson, den där gången för 15 år sedan då hon vann en talangjakt i Ystad med låten Superduperkille. Nu har hon vuxit upp. Och hon och hennes vänner skickade in en fin musikalisk hälsning.
Hejsan, mitt namn är Evelina. Jag och mina bästa vänner Elise, Josefin och Sofie vill med en liten sånghälsning önska alla en riktigt härlig jul. Och det gör vi här med jul, jul, strålande jul. God jul och ta hand om er. Jeanette på restaurang Marinan här. Vi vill önska er en riktigt god jul och ett gott nytt år där vi hoppas att allting kommer tillbaka till det vanliga igen. Vi har ju kört tillsammans firar vi jul på Marinan nu i 2 år och kommer göra det även i år. Det är år det behövs mer än någonsin. Det är för er som inte har ekonomiska möjligheter att fixa julen eller av andra anledningar inte kan göra det. Vi kommer att köra hem maten och lite andra juliga saker till er så att ni ska få känna lite av den här julgemenskapen. Vi kommer även klockan 12 sända livestreaming här på Marinan där Karin och Håkan kör en liten julkonsert. Så var inte rädda för att höra av er till mig. Känner ni någon som känner någon som sitter ensam och inte kan fixa med julen själv? Så snälla ring mig eller maila så lovar jag att vi ska göra allt vi kan för att ni ska få en så bra jul som möjligt. Hej då! Och där kom den. Den där sköna känslan jag har letat efter. Det är precis det här det handlar om. Och kan Jeanette, så kan vi andra åtminstone göra något litet också. Här är lite information om du har några frågor. Och vill du skriva ner det så är det ju bara att spola tillbaka igen. I was her, she was me. We were one, we were free. And if there's somebody calling me on, she's the one. Somebody call.
to say, and you know the games you wanna play. You'll be so high, you'll be flying. Blow the sea. Pauline. Jag är Camilla. Välkomna till The Cottage. Vi önskar alla lyssnarbor en riktigt god jul. Och ett gott nytt år. På vägen hem tittar jag in i en av våra nya butiker på gågatan. Och här stannar jag en stund och tittar på julpynt. Det finns så mycket. Kanske några nya kulor i granen. Kanske en vit. Eller kanske en röd. Vit. Eller röd. Jag tycker jag känner igen det där dilemmat. Hej, Oskar Kardén, huvudtränare Ystad IF. I år pyntar vi såklart med vita kulor i granen. Hej, Sibbe Seifert, IFK Ystad här. Jag tycker att det ska vara röda kulor i granen. Man pyntar såklart med vilken färg man vill. Oavsett så önskar vi en riktigt god jul. Och ett riktigt gott nytt år från handbollsstaden Ystad. So this time, true as it can be, barely even friends, then somebody bends unexpectedly. Just a little change.
as the sun, certain as the sun, rising in the east, tales old as time, song as old as rhyme, beauty and the beast, tales old as time, song as old as Hej allesammans, detta är Carola från Studio Dansa. Jag vill bara önska er en riktigt god och varm och fin jul. God jul! Hej, jag heter Theo och jag vill hälsa på min kusin Hugo och hans föräldrar som bor i Stockholm. Jag har tyvärr inte kunnat träffa dem under coronapandemin och jag önskar en riktigt god jul. So this is Christmas, and what have you done? Thank you.
snö i våra trakter blir allt mer sällsynt, verkar det som. Och skulle vi ändå få några korn så får man vara väldigt påpasslig om man ska hinna njuta av det. Som Kerstin Persson, den där magiska morgonen den 23 december 2018. När hon vaknade på morgonen så låg hela Ystad i ett vackert snötäcke. Och istället för att äta en lång och eftertänksam frukost så klädde hon på sig och gick ut och fångade allt med sin kamera. Och det var tur det, för det töade snabbt bort. Men titta, så vackert! Åh, december. Jag tycker så mycket om det ordet. Har ni tänkt på hur det låter som om en liten pulka åkte ner för en liten, liten backe och sen flög över ett litet, litet kupp för att landa mjukt i en liten snödriva? December. Vet ni vad? Jag tror att jag har hittat min julkänsla igen. Tack för att ni ville vara med på färden. Jag hoppas att ni hittade något ni också. Från djupet av mitt julröda hjärta önskar jag er en riktigt fridfull jul. Yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be outside. And have yourself.